Du, angående lördag, det har skitit sig så att jag kan inte. Nej men ja, alltså, ja men det har hänt en grej. Det är apatrist, jag vet. Nej, alltså jag ska vara hemma bara. Ja men alltså det är en slags privat grej kan man säga. Nej, alltså men det här är något jag verkligen måste göra och det kommer liksom ta hela kvällen så det är tvärkört. En privat vuxen hemlis. Ja men du har väl nu har du hemlisar för mig.